vet inte, är det någonting som du själv skulle vilja berätta för mig? Som, om dina... Ja, det var det jag tänkte på. Jag är inte född, men på mitt femte levnadsår är jag uppväxt på Sveriges största bondgård. Nej, vänta nu. Ja, där kommer det. Jag är uppfödd på Sveriges... Sveriges... Det fattas nu, vänta. Det är bondgården på Sveriges... Vart är det någonstans? Ja, det ligger i Norsocken. Jag är inte född, men från mitt femte levnadsår så är jag uppväxt på Sveriges egendom. Detta har jag haft i huvudet förut, så skulle jag tala om detta för er, men så klinkar det. Ja. Men på Sveriges... unika bondgården, eller vad ska jag säga. Ja. Ja, i alla fall så. Så jag från mitt femte levnadsår så är jag uppväxt på Sveriges yppersta bondgård, eller vad jag säger. Jaha. Jag har glömt bort namn, uttrycket nu. Ja. Vad var det med det då? Det var mycket... Det var på det viset att själva bostaden, stugan, var prototypen för allt vad bondgårdar heter. Jaså. Både i Europa och i alla världsdelar. Det var prototypen för allt vad bondgårdar heter, så var bondgården där i Norsocken. Men mamma som var sinnesrubbad, hon går och säljer stället för en spörstuve till grannen som rev gården utan att veta att det var en miljongård även på den tiden, utan att någon visste om att det var en miljongård. Uh-huh. Då kan det gå. Uh-huh. Så tragiskt. Men till denna tragedi så finns det en uppgift som jag vill komma med. Det var så att jag sitter inne i köket vid, som ungefär som jag sitter där vid fönstret där. Och tittar ut, så går pappa förbi fönstret och så kastar han sten mot ett skatbo. Mm-hmm. I björkarna där ute. Och det betyder, som jag har läst om, det betyder olycka över familjen. Och det kom också. Det går inte att riva ett skatbo. Det är farligt, farligt. Så där finns det som låter skatborna vara i fred. Men det fick det inte. Pappa var för ovetande om detta. Men jag har läst om detta, att det betyder olycka. Och det kom också. Det kom också olycka. När mamma som var sinnesäljeste gården, som var prototypen för allt vad bondgårdar heter, och säger detta till en granne som rev gården. Han fick det där för en fast bostad utan att veta att det var själva prototypen för allt vad bondgårdar heter. Så kan det gå. Så illa kan det gå.